musik. Malmö har sett ut så här mer ikväll, mer liksom dedikerade. Här är det farligt, blir det ingen retur? Och jo då, det blir det! Pucken dansar ut från Marmelin. Jag trodde han hade den där, slank under stöten, locken. Oj, här är det för många spelare i Skellefteå. Jajamän. Visst är det det, och så blir det grinigt. Nu blir det grinigt, och det är Lerby som är förbannad den här gången. Händemark är där. De försöker riva av hjälmen på Sundsvik. Det är en lyftarm för 2 minuter, lagstraff för många Skellefteå-spelare inne på isen. Ja, det var väldigt tydligt. Jajamän, de har haft några byten så de också har varit väldigt tidiga på byte Skellefteå. Andra perioderna, ska inte säga att Skellefteå är nog värre än något annat lag. Men det är oftast blir att man tjuvar lite grann, framförallt när man hamnar lite grann i spelmässigt underläge. Där vänder ju han tillbaks. Någonstans har det bytt en spelare. Det ser vi bara 4 i bild, ja. Men det ska vara 2 till vänster. Ja, de kommer ner i målchansen här då. Där tror ju Marmelin att han har den här under högerarmen. Men han slinker fram och det är inte långt bort. Den Rickard huggen här och petar in pucken. Där! Oj, oj, oj. Och det är en jättefin hakning av en Malmö-spelare som håller upp han. Det var Brygman.